Idag läser vi en bok på lätt svenska I väntan på Karim av Lotta Ekman. Och jag ska förklara olika ord för er. 10 minuter kan kännas kort om man gör något roligt. Men det kan också kännas som en evighet om du väntar på någon. Evighet betyder att något aldrig tar slut. Jens sitter ensam på ett café. Han väntar på Karim. Här ser vi Jens. Vi ser honom genom fönstret. Och det här är ett café. Han sitter där och väntar. Han har en kopp kaffe på bordet. Det finns några träd på gatan. 1 träd, 2 träd, 3 träd. Jens och Karim brukar ses på söndagar. Hela veckan längtar Jens efter att det ska bli söndag igen. Jens tittar ner i sin kaffekopp. Var är Karim? Att längta efter något betyder att man väldigt gärna vill ha något, träffa någon eller uppleva något igen. Här har vi en kaffekopp, en tesked och en servett. Ett bord, en stol. Jens är klädd i en rutig skjorta. Jens kommer alltid i tid. Ofta är han till och med tidig. Jens tittar på klockan. Den är 3 minuter över 10. Karim är redan 3 minuter sen. Tidig betyder att något händer före den vanliga eller förväntade tiden. Här har vi klockan. 3 minuter över 10. Och här har vi också en kaffebeträde eller en kassörska och en kassaapparat. Här ser vi bagaren som bakar kakor. De här kakorna heter hallongrottor. Jens har också en jacka på stolen och en väska bredvid sig. Jens ser sig om på kaféet. Han är den enda gästen än så länge. En kvinna som jobbar på kaféet lägger ut kakor på en plåt. Bredvid står en till plåt med kakor. Den har precis kommit ut ur ugnen. En söt doft sprider sig i kaféet. Hon lägger ut kakor och det här är en plåt. Man brukar använda en plåt när man bakar. Och det luktar alltså gott. En söt doft sprider sig. Alltså det luktar gott i hela kaféet. Karim älskar kakor. Han kan äta hur många som helst. Ska Jens beställa några kakor till Karim? Nej, Karim får komma först. Karim älskar kakor. Han tycker om kakor. Och här har vi många kakor. Jens vill beställa kakor. Han vill köpa kakor. Jens dricker sitt kaffe långsamt. Nu är Karim 5 minuter sen. Tänk om han inte kommer alls. Jens börjar bli hungrig. Ska han beställa en macka? En med ost kanske? Nej. Jens vill inte äta ensam. Jens är hungrig. Han vill äta. En macka är samma som en smörgås. I vardagstal brukar man ofta säga en macka. Dörren öppnas och det plingar till. Nu kommer det någon. Jens glömmer genast hungern och tittar mot dörren. Men det är inte Karim. Plinga betyder att ge ifrån sig ett litet ringande eller plingande ljud. Vi ser en liten klocka här vid dörren. Någon öppnar dörren
Och det här är ett element. Och detta är en nödutgångsskylt. Jens funderar. Har han kanske sagt något som har gjort Karim arg eller ledsen? Är det därför Karim inte kommer? Funderar betyder tänker. Arg och ledsen, det är känslor. Arg betyder att man känner ilska eller irritation. Ledsen betyder att man känner sorg eller är nedstämd. Vi läser ledsen. Vi läser inte det här. Ledsen, ledsen. Folk går förbi på gatan utanför. Jens undrar om de ser att han väntar på någon som inte kommer. De kanske tänker, där sitter han helt ensam. Jens ser sin spegelbild i fönstret. Han har på sig sin finaste skjorta. I morse kände han sig glad. Det skulle bli så kul att träffa Karim. Där ute på gatan passerar olika människor förbi kaféet. Han ser sin spegelbild. Det här är hans spegelbild. I morse betyder under morgonen idag. Alltså dagens morgon. Han väntade på att det ska bli kul. Kul är samma som roligt eller spännande. Han kände sig glad. Glad är man när man inte är ledsen. Jens tar upp sin mobil ur ryggsäcken. Karim har inte hört av sig. Nu är klockan 10 minuter över 10. Jens har väntat i 10 minuter. Kaffet är snart slut. Ser ni? Klockan är 10 över 10. Och här står det söndag. Att höra av sig betyder att kontakta någon. Slut betyder att något är färdigt, över eller inte finns kvar längre. Kaffet är snart slut. Det finns inte så mycket kaffe kvar. Nu orkar Jens inte vänta längre. Han dricker upp det sista av kaffet. Han reser sig och stoppar ner mobilen i ryggsäcken. Att orka betyder att ha energi, kraft eller styrka att göra något. Fysiskt eller psykiskt. Att dricka upp betyder att man dricker färdigt allt som finns i glaset, koppen eller flaskan. Stoppa betyder sätta något i något, så han stoppar ner mobilen i ryggsäcken. Jens går långsamt. Skulle Karin verkligen bara strunta i honom? Jens tycker att deras fika är veckans bästa stund. Jens, vänta! Jag är här nu, ropar någon. Jens ser en figur i regnet. Det är Karim. Långsamt betyder sakta. Att strunta i något betyder att man inte bryr sig. Men nu ser vi Karim är där. Han ser en figur, alltså han ser en person. Förlåt Jens, jag missade bussen. Och sen dröjde det länge till nästa. Och min mobil laddade ur. Ska Jens berätta hur orolig han var medan han väntade på Karim? Nej, istället säger han. Kom så fikar vi. Ja, jag vill ha kaffe och kakor, säger Karim. Han missade, han kom inte i tid till bussen. Och dröja betyder att något tar lång tid. Orolig betyder att man känner stress, rädsla eller osäkerhet. Och här ser vi att de fikar, de dricker kaffe. Jens äter en macka. Karim har beställt några kakor. Och de pratar och har det roligt. Och nu läser jag boken en gång till utan förklaringar.
Du kan läsa högt efter mig för att träna ditt uttal. 10 minuter kan kännas kort om du gör något roligt, men det kan också kännas som en evighet om du väntar på någon. Jens sitter ensam på ett café. Han väntar på Karin. Jens och Karin brukar ses på söndagar. Hela veckan längtar Jens efter att det ska bli söndag igen. Jens tittar ner i sin kaffekopp. Var är Karin? Jens kommer alltid i tid. Ofta är han till och med tidig. Jens tittar på klockan. Den är 3 minuter över 10. Karin är redan 3 minuter sen. Jens ser sig om på kaféet. Han är den enda gästen än så länge. En kvinna som jobbar på kaféet lägger ut kakor på en plåt. Bredvid står en till plåt med kakor. Den har precis kommit ut ur ugnen. En söt doft sprider sig i kaféet. Karim älskar kakor. Han kan äta hur många som helst. Ska Jens beställa några kakor till Karim? Nej, Karim får komma först. Jens dricker sitt kaffe långsamt. Nu är Karim 5 minuter sen. Tänk om han inte kommer alls. Jens börjar bli hungrig. Ska han beställa en macka? En med ost kanske? Nej, Jens vill inte äta ensam. Dörren öppnas och plingar till. Nu kommer det någon. Jens glömmer genast hungern och tittar mot dörren. Men det är inte Karin. Jens funderar. Har han kanske sagt något som har gjort Karin arg eller ledsen? Är det därför Karin inte kommer? Folk går förbi på gatan utanför. Jens undrar om de ser att han väntar på någon som inte kommer. De kanske tänker, där sitter han helt ensam. Jens ser sin spegelbild i fönstret. Han har på sig sin finaste skjorta. I morse kände han sig glad. Det skulle bli så kul att träffa Karin. Jens tar upp sin mobil ur ryggsäcken. Karin har inte hört av sig. Nu är klockan 10 minuter över 10. Jens har väntat i 10 minuter. Kaffet är snart slut. Nu orkar Jens inte vänta längre. Han dricker upp det sista av kaffet. Han reser sig och stoppar ner mobilen i ryggsäcken. Jens säger hej då till tjejen i kassan. Han ställer sin kopp på en bricka. Sen går han ut. Det regnar nu. Jens går långsamt. Skulle Karin verkligen bara strunta i honom? Jens tycker att deras fika är veckans bästa stund. Jens, vänta! Jag är här nu, ropar någon. Jens ser en figur i regnet. Det är Karin. Förlåt Jens, jag missade bussen. Sen dröjde det länge till nästa och min mobil laddade ur. Ska Jens berätta hur orolig han var medan han väntade på Karin? Nej, istället säger han, kom så fikar vi. Ja, jag vill ha kaffe och kakor, säger Karin. Och nu fikar de. Och nu var boken slut och jag hoppas att du gillade den här videon och prenumerera på min kanal för ännu mer svenska.